Välkommen till min verkstad. Finns ju rör överallt. Nu har jag rätt många olika sorter. Det har gått sönder väldigt många också. Men vi börjar närma oss i alla fall. Så att Per, du kan ju kanske börja jobba nu. Inte allting är löst, men jag tror att vi kan lösa det. Det som är viktigt verkar vara att man har rätt dimension till rätt instrument. Och när man hittar rätt, när man får en bra ton, då ska man använda de dimensionerna. Och det är det vi har testat idag. Ett exempel. Klarinetterna här har 40 mm luftkanal här. Och det ger en ganska fin ton. Klar ton. En mycket större hål får en mycket finare ton. Här har jag två olika storlekar, längder. Och det är nog den finaste tonen. Problemet med det här är att jag kan inte byta ton. Att dimensionen verkar ju sätta stopp för det. Så även om den här är fantastiskt fint, vi kan använda bara en enda ton. Man kan ha en lång ton också. Väldigt fint, men återigen kan inte göra någonting mer. Så, jag har tagit fram tre olika längder på den här. Konstigt nog den här, den längsta. För det är 52. Längst ner kan jag få en övre register där, men... Lite försiktigt, men den går. Och samma hål, två hål längst upp, två hål längre ner som man kan hålla i. Hade vi 7 toner på den. Den här verkar optimal längd. Det är 43 cm. Lite kortare, 36. Och topp, 36. Så där har vi flera toner. Samma princip då gäller även flöjterna. Ta den kortaste, 15 cm, jag vet inte hur det här blir. Jag har faktiskt fått ton på det här. Jag har inte bara hål i den än. Lite längre. Sen lite längre till. Sen har vi testat att borra samma sorts hål. Fast det här kommer inte fungera så bra. Men det är ju samma sorts toner som med de andra instrumenten. Ta de här översta registret, men det går. Det här fungerar. Så. Samma sak gäller med saxofonerna här.
Här verkar som att det här lilla korta röret med mycket lite bredare fungerar mycket bättre. Om vi tar allt sax. Det här är bara provisoriskt, ni kan höra skillnaden. Den har sax. Baritonsax. Du hör de riktigt bra toner. Basklarinetten. Skillnaden ganska tydligt. Den här har jag inte bara hål i, men det blir samma effekt med de andra. Genom att ta alla dessa rör och olika dimensioner, vi har alla toner i skalan, kromatiskt. Jag har skrivit upp det så att ni vet vilka tar de lägre och vilka toner de kan ta. Saxofon är också en möjlighet att gå upp till övre registret på allt sax i alla fall. Jag har inte jobbat så mycket med blockflöjterna, men jag ska jobba med de här och tillsammans trumpetmunstycken har jag inte heller jobbat med. Jag har försökt göra en liten foto, men jag vet inte om ni hör det här. Jag kommer lite närmare. Nej. Jag får ingen klang när jag håller det så nära. Och här har jag en ny bra röd trumpet som har ganska bra klang inuti. Jag ska såga upp den. Ja, det var helgens arbete. Jag hoppas att Per, du kan börja skriva lite mer nu. Och att Bert, jag behöver hjälp att fixa munstycken i rören. Jag undrar om man inte kan sätta kork, för att kork fungerar jättebra på basklarinetten. Om vi kan ju tillfälligt lägga kork. Jag har provat med silikon, det kanske fungerar också, men